Kajsa? Nej. Men Kajsa, seriöst, vad väger mest? 1 kilo bomull eller 1 kilo bly? Tänk efter. Sluta! Men säg bara. Elin, du skämmer ut mig. Okej, du kan vara anonym. Håll för ditt ansikte. Alltså, herregud. Men jag är fortfarande inte 6 svar. Nej, man kan... Gissa. Eller så väger det lika mycket. Varför skulle det väga lika mycket? Bomull och bly kan inte väga lika Det är mycket. klart det kan. Men bly är ganska lätt. Va? Bly är inte lätt. Men Kajsa, okej, du får frågan en gång till. Men bly, Men kan är bly, är inte det man häller i vatten på så här julafton och så ska man förutspå så här året? Jo, det kanske. Eller, jo. Okay, men Kajsa, du får frågan. Det väger ju ganska lätt. Men Kajsa, kan du lyssna en gång? Du får frågan en gång till. Vad väger mest? 1 kilo bomull eller 1 kilo bly? Men jag vet inte. Men Kajsa, 1 kilo bomull eller 1 kilo bly? Vad väger mest? Jag sa för länge sedan vad jag trodde, men jag har fortfarande inte sagt svaret. Men Kajsa, kan du bara lyssna? 1 kilo bomull eller 1 kilo bly? Nu har du sagt 1 kilo bomull eller 1 kilo bly. Typ 10 Men kanske man inte väger lika mycket för att båda väger 1 kilo.